Det är då en 55-årig man som misstänks för styckmord på sin hustru i Stockholmstrakten tidigare här i år. Han har suttit häktad sedan i juni. Han har erkänt att han har styckat kroppen och gjort sig av med kvarleverna. Han har bland annat delar av dem har han grillat upp och andra har han gömt undan i en bil som sedan fått stå. Rättegången inleddes här tidigare i december. Den avslutades idag med utfallet att den här mannen då försätts på fri fot. Och det brukar vara ett tydligt tecken på att han i alla fall inte kommer att dömas för mord. I så fall skulle han behållit kvar häktet. Precis, det är vad hans advokat Rodney Humphries säger här också. Att han tolkar det som att han inte kommer dömas för mord. Däremot så har han ju erkänt brott mot griftefriden. Men det är ett väldigt mycket mindre allvarligt brott än vad mord är då. Mm, och det kommer han ju största sannolikhet dömas för. Han precis. Han är åtalad för det och han har medgett de omständigheterna. Hur det har gått till och så. Han har kunnat redogöra för det ganska detaljerat och där är både åklagare och han själv och hans advokat på samma nivå helt enkelt att de medger att det här har hänt.